Då ska jag derivera med deriveringsreglerna. I a här så har jag ett ensamt x. Och det här ensamma x:et, det kan jag också skriva som 1 multiplicerat med x sådär. Och derivatan på det här blir då f' av x. Av den här konstanten, den här siffran här som är en etta. Och det här x:et då, det blir 0, det försvinner. Så min derivata av x, det är alltid 1. Och det är något man kan komma ihåg. Har en funktion som är x, så är alltid derivatan en etta.